I vetenskapens värld. Ett gammalt mynt skriver nya kapitel om Gamla Uppsala. Men frågan är ju, stämmer de här uppgifterna eller inte? Var ett hedniskt fäste här så sent som på slutet av 1000-talet? Dessutom, hur ska framtidens städer se ut? The poverty of cities is not something the city should ever apologize for. Cities aren't making those people poor, they're attracting them. Ja, nu kommer en fullmatad timme. Och vi börjar med något som vikingarna aldrig fick se, nämligen våld på film. Hur påverkar det oss egentligen? Ja, det här har ju diskuterats sedan motorsågsmassakerns tidevarv. Men nu finns en tydlig trend bland filmer som riktar sig till unga. En ny forskningsstudie visar att det blivit 3 gånger så mycket väpnat våld i filmer som riktar sig till barn och tonåringar. Nu är det till och med mer vapen än i vuxenfilmer. Vilken typ av filmer brukar dina barn titta på? Alldeles klart, men de dras ju till såna ryssare och thriller. Romantik, action, thriller, drama. Ja, rätt brett tror jag. Ja. Studien visar alltså att tonåringar exponeras för mycket mer våld än tidigare. Och det kan påverka en ung människa. Man blir ju van vid att se vapen och våld på film. Och det här kan ha olika konsekvenser. Malena Ivarsson forskar vid psykologiska institutionen vid Stockholms universitet på bland annat tonåringar som spelar våldsamma dataspel. När vi ser väldigt mycket våld på tv och film så kanske vi inte tycker att det är så hemskt längre, utan attityden förskjuts för vad vi tycker är ett okej beteende. Den amerikanska studien visar att mängden våld och vapen i filmerna har trefaldigats sedan 1985. I Sverige har flera av dem fått 11-årsgräns och de är vanliga på topplistorna. Är det då ett problem att barn och unga ser de här? Man kan se det ur ett socialpsykologiskt perspektiv, alltså hur vi lär oss. Vi tittar på hur andra gör och sen så gör vi likadant. Vi lär oss till exempel hur man hanterar ett vapen. Men är det verkligen så? Kan beteendet påverkas av de filmer vi ser? Det finns studier som visar på att experimentella studier som visar på att barn och ungdomar kan bli mer aggressiva av att till exempel titta på våldsamma tv-serier eller filmer eller spela våldsamma tv-spel. 11-årsgränsen för filmer i Sverige sätts efter en bedömning av om barnen kan känna sig rädda, oroliga eller förvirrade av att se en film. Som förälder kanske man använder åldersgränsen för att bestämma vilka filmer barnet ska få se. Men räcker det? Föräldrar ska absolut vara med i det här. Och sen också hålla koll på vad barnen och ungdomarna faktiskt tittar på. För jag tror inte att det är så många som gör det. Vi har fått gäster. Ulf Dahlqvist, forskningsansvarig på Statens medieråd. Och barnläkaren Hugo Lagercrantz, välkomna. Ulf, det är ni som sätter åldersgränserna för filmerna i Sverige. Hur skulle du beskriva utvecklingen för våld i filmer för unga? Ja, om vi anlägger ett långt tidsperspektiv på det så kan vi ju definitivt konstatera att det är mer våld i filmerna idag än vad det var för 30 år sedan. Men vad beror det på? Ja, det har flera anledningar. Dels kan vi ju se till medieutvecklingen i stort. Alltså, vi sätter ju bara åldersgränser på biograffilmer. Mer våld i medierna generellt. Vi ser hur acceptansen för fiktionsvåld har ökat generellt bland folk. Paradoxalt nog, samtidigt som acceptansen för verkligt våld har minskat. Hur påverkar det här barn? Ja, alltså det finns ju...
det är ju ställt utom all tvekan att våld i film kan skrämma barn, kan få dem att känna ångest, förvirring, må dåligt, sova dåligt. Det finns det ingen tvekan om. Men om våld i film gör barn våldsamma, det är en annan fråga där forskningen är väldigt splittrad. Så det är just att göra dem våldsamma som man tar ställning till när man sätter liksom den här åldersgränsen? Enligt vår instruktion så ska vi sätta åldersgränserna utifrån om det kan skada barns välbefinnande. Hugo Lagercrantz, vad säger du om det här forskningsläget kring detta? Ja, jag håller med Ulf, att det är, alltså, vi vet inte så mycket, alltså, vi borde veta mera, men det finns dels akuta undersökningar när man tittar på de omedelbara effekterna av våldsfilm, och det visar sig att man får aggressioner och så vidare, och sen finns det långtidsstudier där man sett på längre sikt, och det finns det faktiskt studier som visar att de ungdomar som har sett på våldsfilmer, det kanske inte bara dataspel utan i största allmänhet mer än 3 timmar per dag, att de då har en ökad kriminell benägenhet. Men det gäller bara vissa, främst pojkar, kanske 20% av pojkarna, så de flesta klarar av det. Men det är ändå en grupp som jag tror är väldigt känslig. Men tar man in det här när man sätter åldersgräns? Alltså, eftersom forskningsläget är väldigt oklart. Det finns mängder av studier som hittar en nolleffekt av våldsfilmer. Det är intressant. Håller du med om det? Nej, det håller jag absolut inte med om. Därför att vad de här studierna har gjorts, de har gjorts felaktigt. Man har liksom tittat på vanliga ungdomar, och de flesta ungdomar klarar av det. Men det är inte säkert att man har fått med de här ungdomarna då som är i riskzonen. Och det är det som är väldigt viktigt. Och sen vill jag säga om hjärnans mognad också, att hjärnan är ju faktiskt inte mogen förrän kanske 25-30 års åldern. Den här framhjärnan där vi har vår moraliska sätt och det som hämmar våra spontana impulser. Men finns det studier som visar att våldsamma filmer inte påverkar barn och unga? Ja, det gör det. Och flera av de här studierna tittar också på barn i riskzonen, som Hugo nämnde. Saken är den att om vi bara talar om statistiska samband, då finns det ett samband mellan att se våldsamma filmer och att själv ha en våldsam läggning. Frågan är vad som är hönan och ägget. Ja, men där måste jag invända. Och att nu pratar jag, Hugo. Men om man bara tittar på de här två faktorerna, då ser det ut som att det finns en orsak-verkan-samband. Men om man sedan tittar på faktorer som föräldraförhållanden, neuropsykiatriska diagnoser, sociala förhållanden, så förklarar det här både att man tittar mycket på våldsamma medier och att man själv är våldsam. Jo, men jag håller med Ulf, självklart. Men det intressanta är att man har gjort alltså studier i USA där man har korrigerat för de här så kallade confounding factors. Och om man korrigerar för det här med ensamstående föräldrar och drogmissbruk och så vidare, trots detta så hittar man att de här ungdomarna som har sett mer än 3 timmar per dag på tv och mycket våldsfilmer, att de då har en ökad kriminell benägenhet. Och det har publicerats i Science och är en väldigt stor och omfattande och säker studie. Vad ska man tycka och tänka som förälder? Ja, men alltså, jag tycker man måste ha en försiktighetsprincip. Alltså, att jag tycker man ska vara väldigt restriktiv. Amerikanska barnläkarakademin, de har ju sagt att inget tv-tittande under 2 år, en till timme mellan 2 till 5 år och sen ett par timmar när man kanske går i skolan högst. Jag får sätta punkt här och säga tack för att ni kom hit. Det finns en stor anledning att diskutera det här vidare. Ja, vad säger ni om det här? Diskutera gärna med andra på våra sociala medier. Vi finns på Facebook, Twitter och Instagram. Vi backar nu till vikingatiden. Förutom det nyupptäckta, kilometerlånga skrytbygget från 400-talet, då över 160 träpelare stod på rad i Gamla Uppsala, så har man också hittat ett litet mynt som förbryllar forskarna. Det här mystiska myntet berättar att vikingarna kanske klamrade sig fast mycket längre än man trott. Det är vikingatid. Och här, vid foten av Gamla Uppsala kungshögar, bränner man sina döda enligt den gamla hedniska traditionen. Högarna är mytomspunna och finns omnämnda i de gamla isländska sagorna. Det berättas att detta var det sista stora fästet för vikingarnas asatro, då man offrat till gudar som Oden och Frej.
Men kan det stämma? Är det inte bara en myt att det här var asatrons sista utpost? Kanske kan ett mynt som arkeologerna nyligen hittat ge oss svaret på gåtan. För nu pågår en unik utgrävning här i Gamla Uppsala. Ett gravfält för de vanliga människorna. För de som bodde här i skuggan av de mäktiga kungshögarna. Den här undersökningen, det är som att lyfta på locket och titta ner i Gamla Uppsala. Och upp så tittar ju en mångfald av människor. Här är det inte bara män och sveakungar som vi ser, utan här är ett myller av människor. Det är barn, det är kvinnor, det är smeder, hantverkare, textilarbetare. Det kanske är bönder, trälar och ja, krigare rent av. Så att man blir ju så överraskad över att det var en sån mångfald av människor. På gravfältet gräver man ut ett 90-tal gravar. De är alla brandgravar. Det betyder att de begravda är kremerade och deras ben ofta har samlats i en urna. Urnan grävdes ner i askhögen och förslöts med en låssten. Över den byggde man ett röse av sten och sist la man en jordhög över graven. Och det är de högarna som vi idag kan se i landskapet. Men på utgrävningsplatsen är själva gravhögarna borta efter århundraden av jordbruk. Men hur gick en vikingatida kremering egentligen till? Nu har arkeologer från Sverige och Norge samlats vid kungshögarna för ett unikt experiment. Rätt och slett en kremationsbål. Genomför en kremation i full skala. Och i Sverige är det Terje har gjort ett par gånger i Norge. Verkligen ett fullskaligt kremationsbål. Men i Sverige tror jag aldrig, vi har aldrig gjort något som är riktigt stort. Att vi har en dubbel här då? Ja, för att då blir det mycket mer solid. Vi studerar ju massor med gravar. Vi kollar på föremålen i magasinen och osteologerna kollar benen. Så vi har ju väldigt mycket uppfattningar om vad en brandgrav är. Men samtidigt kan vi också ha väldigt mycket fördomar. För vår erfarenhet av brandgravar, de bygger ju inte på praktiska kremeringar. Så att det här är ett sätt för oss att lära oss väldigt mycket om hur man gjorde. Och det kanske blir ett stort misslyckande, det vet vi inte. Men då har vi ju lärt oss någonting av det. Experimentet ska lära forskarna mer om de brandgravar som de hittat på utgrävningsplatsen. Vi ska ta en närmare titt på ett par av gravarna. En av forskarna är Sofia Prata. Här gräver hon ut en av de urnor som de hittat på gravfältet. Hon är osteolog och studerar benfynden från utgrävningen. 13, 5, ja, titta. Oj, ja, det väger några kilo. Nu har jag inte tittat på det här överhuvudtaget, så jag vet verkligen inte vad som finns. Jag vet ju att det kom spelpjäser här i och att arkeologerna bett oss titta. Ja, här har vi faktiskt en kota från en häst. Så häst har man här i. Och i Mälardalen så kan man säga, apropå prestige och sånt där, att hästarna kanske hör hemma i de här gravar som har tillhört folk som har haft något lite högre status. Ja, vad kan man se mer? Att det fanns en ganska stor hund till exempel kan jag se nu. Åtminstone en hund. Här är ju... Ja, titta. Och här har vi en spelpjäs faktiskt som ligger här. Den är gjord av älghorn och är slipad. Och det här är bara ett litet fragment. Fynden pekar på att denna grav tillhörde en mäktig man, troligtvis i medelåldern. Man hittar bland annat flera spelpjäser. Och brädspel skulle visa att man var duktig på strategi och taktik. Och då hade man hög status. Och nere i gravfältets fyndarkiv finns ett ännu ovanligare föremål. Till den här graven hör också de här sakerna. Som vi ser. Och det här är brända glasbitar kan man säga. Som vi tror kommer från en skål.
Förmodligen tillverkad förslagsvis England. Man ska veta att allt vi hittar i en grav, det är ditlagt för att signalera status eller för att säga någonting om personens identitet, va? Och jag tror det här är en ganska ovanlig sak, så det signalerar att han är av en viss betydelse. Det är en person som har ekonomisk eller social möjlighet att ha ett främmande föremål i sin ego. Och när han går över till andra livet så ska han ha med sig det här för att signalera att jag är en person av betydelse när jag kommer till Valhall eller när han kommer in i dödsriket. Så det här är status. Det är en Audi eller en Porsche. På gravfältet har man också funnit ett silvermynt som förbryllar forskarna. Myntet kan bli en viktig pusselbit när de ska förstå Gamla Uppsalas hedniska historia. Det ska vi snart återkomma till. Men nu har det blivit kväll vid Uppsala högar och det är dags för arkeologerna att lägga på gravoffren på bålet. De vill följa exakt vad som händer med föremålen och djuren under och efter kremeringen. För att simulera en människokropp har forskarna valt att bränna en fullvuxen gris. Och så ska vi försöka sätta in den här termometern. In termometern så den sitter bra. För första gången ska forskarna använda en termometer vid en kremering för att exakt kunna följa temperaturen i både bålet och i djurkropparna. Det krävs mycket höga temperaturer för att lyckas med en kremering. Man får inte ta med sig såna här djur, så här stora djur, om de inte är kluvna, berättar de på slakteriet. Hade det varit en spädgris hade det gått bra, men inte i det här fallet. Men det blir bättre med en sån här stor gris eftersom det är mer viktmässigt och volymmässigt likt en människa. Så att det kommer bli ett bättre tidsförlopp som påminner mer om en riktig kremering. Forskarna har valt ut några djur som man ofta brukar hitta rester av i brandgravar. En kyckling, en kalkon, en brax. Det är full meny. Gädda och abborre. Gädda och abborre, ja. De är inte uppe än. Just de här djuren förekommer på den här typen av bål. Och speciellt gravar där det förekommer många djur, där man har valt flera olika arter, så kan det finnas fisk och också fågel. Ja, nu ska vi lägga några gravgåvor. Och det finns flera brandgravar där man kan rekonstruera hyfsat hur gravgåvorna har lagts på bålet. Och då är det en tendens till att smycken ligger vid runt halsen eller på bröstet. Och krukor och glaskärl brukar ligga uppe vid, ofta ligger uppe vid huvudänden. Djuroffren och föremålen som de anhöriga lät följa med i graven berättar om den dödes position i samhället. Desto finare gåvor, desto högre status. I en vanlig grav kunde du följa med något smycke, ett spänne, en kruka eller kanske en kniv. Och ibland kan man också hitta silvermynt. Nu lägger jag ett par silver. Kopior av silvermynt, det är inte riktiga silvermynt, men det utstansade silverbläck. Ja, att lägga silvermynt i mun, det är en sak som finns redan under antiken. Det kallas även karonsmynt, att det myntet man använder för att betala färgkaren för att åka över floden Styx. Och man hittar det även här i Skandinavien, som man kallas även åboll. När forskarna har lagt på alla föremål och djur är det dags att tända kremeringsbålet. Det är bra ut. Kan jag få min kamera? Och ganska fort tar elden fart. För forskarna blir det en mäktig upplevelse. Det är så vackert. Det är jättehäftigt. Och det går ju otroligt fort tills det tänder på ordentligt. Mycket fortare än man kan föreställa sig, eller vad jag har föreställt mig. Och det är en häftig scenografi, som man förstår varför kremeringar var så viktiga i begravningsritualen. För att det är en, och om man ska ta av
ta farväl av en anförvant som har dött eller något sådär, så är det ju ganska spektakulärt sätt att göra det på. Så att man förstår varför brandgravsritualen är så populär under järnåldern. Kremeringen var en central del i tron på livet efter döden. Då trodde man att själen frigjordes och for med brandröken upp till dödsriket. Och med själen följde gravgåvorna. De benrester som blev kvar la man i graven, och det är de som vi idag hittar vid utgrävningar. Vi ska titta närmare på ytterligare en av brandgravarna. En grav som kommer att överraska forskarna. Då ska vi se. Där. Bra. Där har vi människa. Här har vi en påse där det finns lite ben som vi kommer kunna titta närmare på. Och lite bara nu kan man se att det har funnits en hund i den här graven. Det här är en lårbenskula. Och det är som sagt var ganska så normalt och förväntat i den här typen av gravar. Men det som vi ganska snabbt hittade, eller arkeologen hittade den här graven, var den här biten. Och det är ett litet tandanlag som man kan se. Det är alltså kronan på en tand. Och den är helt oanvänd. Den har alltså inte brutit fram ur käkbenet ännu. Och det gör att vi kommer kunna göra en ganska bra åldersbedömning, för att de är väldigt typiska i sin storlek för olika åldrar. Tanden kan berätta för oss att graven tillhört ett barn på ungefär 10 år. Det är ovanligt att arkeologerna hittar barngravar, och därför känner vi inte till så mycket om barnen under vikingatiden. Men att någon sörjde det här barnet kan man förstå genom de gravgåvor som man hittar. Benfynden visade att barnet hade fått med sig en hund, och det är ganska vanligt i brandgravarna. Hunden är människans äldsta husdjur. Barnet hade också fått med sig 3 stycken pärlor. Pärlor är vanligast i kvinnogravar, och därför tror man att barnet är en flicka. Pärlor kunde importeras från så avlägsna länder som Irak och Indien och visa vilka vida handelskontakter man hade redan under vikingatiden. Men sen hittar arkeologerna något väldigt speciellt. Något som kan påverka hela vår syn på Gamla Uppsala. För i graven fanns ett silvermynt från Tyskland. Någon har gjort 2 hål i myntet så att barnet har kunnat bära det som ett smycke. Själva silvermyntet är egentligen inte så ovanligt. Utan det sensationella är att man hittar det just här, i en hednisk brandgrav i Gamla Uppsala. För forskarna kan datera myntet till mitten av 1000-talet. Och då hamnar vi i vikingatidens absoluta slutskede. Stora delar av Sverige var då redan kristet. Och bara några mil från Uppsala satt redan en kristen kung i Sigtuna. Men här, i skuggan av de gamla kungshögarna, begravde man alltså fortfarande sina döda enligt den gamla hedniska traditionen. Fyndet av myntet stärker därmed berättelserna att Gamla Uppsala var den hedniska asatrons sista utpost. Men frågan är ju, stämmer de här uppgifterna eller inte? Var ett hedniskt fäste här så sent som på slutet av 1000-talet? Och i och med att man hittar de här gravarna då, där man tydligen har kremerat de döda här i Gamla Uppsala under 1000-talet, så bekräftar ju det bilden att man bet sig fast vid den gamla religionen ganska länge. Men samtidigt ska man komma ihåg att i Gamla Uppsala kyrka så är det en runsten inmurad i väggen, och det är en kristen runsten. Så uppenbarligen så har båda religionerna rymts här samtidigt. Vid foten av högarna har arkeologernas kremeringsbål nu nått sin höjdpunkt. Ja, det är fortfarande, ja, det är ju så fenomenalt häftigt, och jag tror att vi lär oss ganska mycket om bålkonstruktionen via det här. Att vi nog har gjort ganska så rätt, tror jag egentligen. Det verkar brinna bra. Men det är något som inte stämmer med temperaturen. Risen och gåsen är fortfarande bara 20 grader. Och det är för att inuti dem är det en massa vatten, alltså köttsaft. Och det där, så länge det inte har kokat bort, så är det svårt att få upp temperaturen.
Terje, som tidigare gjort flera kremeringar i Norge, är förvånad. Lite överraskad över när man får mål temperaturen inne i grisen, att den inte är högre än den är. Den hade jag tänkt den ville stiga hurtigare, men det gör den inte. Så när det är 1000 grader i bålet så är det fortsatt 22 grader i en gris. Liksom. Det är överraskat lite. Forskarna börjar undra om något är fel med termometern. Kan den ha lossnat på något sätt? Nej, det är gåsen har lossnat, men inte grisen. Men det kan inte vara 29 grader i den här lossnat. Nej, men den sitter djupt in i köttet. Det som såg ut som ett lyckat experiment kan vara på väg att bli en misslyckad kremering. Det är mycket kvar av grisen. Så den behöver ju få ligga här ett bra tag till. Vi är nästan så vi är osäkra på om den kommer bli genombränd. Men plötsligt börjar något att hända. 65 minuter, hur många grader? 5 minuter har den kokat. Kokat i 5 minuter? 97, 95. Oj. Mm. Ska vi börja titta snart? Sen? Mm. Då är det inte mycket kvar kanske av vattnet. Och när vattnet har kokat bort i grisen går allt väldigt fort. Ja, nu rusar temperaturen som de säger som tittar på termometern. Nere i grisen har det nu blivit 400 grader där det förut var 95. Och Terje är överraskad av resultatet. Det var väldigt överraskande att den efter en timme och 10 minuter har 110 grader. Och efter ett kvarter så är den uppe i 550 grader. Det sker alltså en ökning på 440 grader på 15 minuter. Det hade jag ingen aning om. Så det är mycket att lära. Så efter en del dramatik blev det ändå en framgångsrik kremering. Det är nog det bästa stället jag har varit med på något experiment till kremation. Ja. Det kunde väl inte bli något bättre än detta. Nej, man är ju på en ikonisk plats där man också vet om kremationer i Storhaugen här. Och det att kunna få genomföra en kremation på detta ställe, det lyfter liksom känslan att det här är bra. Det känns som man gör något vettigt, vetenskap på rätt plats. Under natten turas forskarna om att sitta brandvakt. För nästa dag vill de undersöka de brända benen och föremålen. Sista vakten tar John. Och nu verkar elden helt ha slocknat. Spetsen är jättefin. Under huvudet? Nu! Ja. Det är både ringspännet och glasbägaren ligger direkt under. Det såg inte vi när vi hade våra vakt. Nej. Här är det abborrfjäll. Abborren? Mm, jag kanske inte ska stöka. Oj. Fiskfjäll, oj. Titta. Men vad är det här? Han smält in. Det ser ut som en silverklump. Ja, det är det myntet? Nej. Jo, det är det. Detta myntet. Silver ska ju smälta vid 1000 grader. Ja, men det har varit det. De mynt som vi hittar måste ju då ha hamnat ordentligt utifrån värmekällan. Det som är kvar av silvermynten, det är bara små silverdroppar. Och det är stor skillnad mot flera av gravarna på gravfältet. För där var det intakta silverföremål i flera av gravarna. Både amuletter och silvermynt som var. De var helt intakta. Kanske lite brännskadade, men annars intakta. Vi har ju lärt oss jättemycket. Både vad det gäller hur föremål uppför sig när man kremerar. Och även osteologerna kommer att lära sig jättemycket av benen också. Ja, jag tycker verkligen att det här experimentet har överträffat mina förväntningar. Och den här kunskapen som man bara kan få genom att rent praktiskt göra någonting. Det är svårt att läsa sig till. Det är svårt att läsa sig till. Jag kan känna för att jag inte gjort det tidigare. Utgrävningarna vid Gamla Uppsala kommer fortsätta under flera år. Och arkeologerna hoppas kunna lära sig nya saker om de vanliga människor som levde här i skuggan av de mäktiga högarna. Och kremeringen har gett forskarna nya insikter om de ben och fynd som de hittar på gravfältet. Till exempel att det silvermynt som de funnit i barnets grav
inte kan ha legat mitt i bålet där det är som allra varmast. Och just tack vare detta silvermynt har utgrävningarna stärkt berättelserna om att här kremerades och begravdes de döda enligt de gamla hedniska traditionerna, långt efter att stora delar av Sverige blivit kristet. Att Gamla Uppsala kan ha varit asatrons allra sista utpost. Allt fler bor i städer. Och på många håll växer också de fattiga områdena, som i Malmö. Och fattiga områden kan väl aldrig vara bra? Eller? Utanförskap går till en viss gräns. När du kommit över en viss gräns så kan det liksom leda till en total förändring av en stad. Och där är vi inte ännu, och det är det vi måste mota grind nu. De fattigaste områdena i hela Sverige ligger i vissa av Malmös områden. Det är så här vi är vana vid att Rosengård och andra fattiga områden skildras som hotfulla problem i våra storstäder. Men tänk om det är tvärtom. Det finns forskare som menar att fattiga områden är en styrka och att de gör det möjligt för människor att lyckas. The cities aren't making those people poor, they're attracting them. They're a sign of cities providing what they've always provided, which is an opportunity to find a path out of poverty into prosperity. And indeed, this is true throughout the world. This is a simple... Vad är det han säger egentligen, den amerikanske professorn Ed Glaser? Jo, han har en kontroversiell idé. Han hävdar att fattiga områden är ett bevis på att en stad har något som lockar. Och att fattiga områden med billigt boende kan fungera som första steget på en klassresa. Cities attract poor people. They make they provide homes for people who start with less. They provide homes often for immigrants. Now, the poverty of cities is not something that cities should ever apologize for. Cities aren't making those people poor, but they are, do create urban challenges. Fatme Ibrahim har påbörjat en sån resa som Ed Glaser syftar på. Nu bor hon i Rosengård, som är ett av Malmös mest utsatta områden. Men hennes resa började i en liten by i södra Libanon. Mina familjer, de var bonde. Vi odlade tobak och vete och vi har stor mark med olivträd. Fatme är en av många miljoner människor som har övergett landsbygden i hopp om ett bättre liv. Många städer växer snabbt. Idag bor en majoritet av världens befolkning i städer. Ofta är det unga som söker sig till universitet och jobb. Men i en global värld är det inte heller ovanligt att flytten går till städer i andra länder. De nyinflyttade hamnar ofta i städernas mest utsatta områden. Första tiden det var lite svårt. Jag saknade och jag känner inte ingen här så mycket och sådär. Och känner att allting är nytt för mig. De som bor här i Malmö, de har bra. Det finns mycket företag, mycket jobb. Där i by, de måste jobba allting i handen. Du vet, det finns inte så mycket möjlighet. Men är det inte ett önsketänkande att stan erbjuder en väg ut ur fattigdom? Malmö är en av Europas snabbast växande städer och det skapar tuffa utmaningar. Om man ser här i övergångsställen så det är framförallt blandningen av folk som är det spännande i en sån stad som Malmö. Tapio Salonen är professor i socialt arbete. Hans forskning visar att Malmö är en av Sveriges fattigaste kommuner och att klyftorna ökar. Resultaten verkar gå stick i stäv med idén om att städer erbjuder en massa möjligheter. På höger hand har vi Härgården som har börjat här. Det är Sveriges fattigaste område. Vi kan säga att det har gått åt fel håll i en sån stad som Malmö under de sista årtiondena. Vi har
tendenser till en allt mer polarisering mellan de som är väletablerade, de som är innanför och de som aldrig blir efterfrågade eller de som hamnar vid sidan om. När Tapio Salonen pratar om ökad fattigdom så betyder det att fler och fler inte klarar av att försörja sig själva och att allt fler tjänar väldigt lite i jämförelse med andra. Om man är till mer etablerade Malmö, stadshuset där, konserthuset här. Så där kommer det se ut, Malmö högskolas nya skrytbygge. Situationen i Malmö är så allvarlig att Tapio och en rad andra forskare har fått i uppdrag att föreslå hur klyftorna kan minska. Med tanke på alla problem som finns, är det ens möjligt att tänka som den amerikanske professorn och se de fattiga områdena som ett styrketecken? Jo, det går, menar Tapio, om man inte blandar ihop människorna med själva bostadsområdena. Genomströmningen i många av de här områdena är väldigt betydande. Statistiskt sett så en del av de här områdena byter befolkning vart fjärde år ungefär. För många nya stadsbor kan de fattiga områdena vara ett första steg på vägen mot en bättre framtid enligt forskarna. Men forskning visar också att jobb, utbildning och möjlighet att påverka sin livssituation är viktiga faktorer för att det ska fungera. Och där brister det ofta i områden som Rosengård, där många är arbetslösa och socialt isolerade. Så var det för Fatme innan hon plötsligt hittade en möjlig väg ut. Sen jag mådde inte bra och sitter hemma och sådär. Och jag hörde att det finns en plats som heter Jallatrappan. Jallatrappan är ett kvinnokooperativ som försöker bryta utanförskapet. Kvinnorna driver bland annat restaurang och syateljé mitt i Rosengård. Jag fick chans. Jag jobbade två månader och sen de ser att jag är duktig. Och sen jag fick börja jobba här. Jallatrappan skulle kunna ses som ett exempel på den typen av möjligheter som den amerikanske professorn menar att städer kan erbjuda. Flera av kvinnorna har aldrig jobbat och tjänat egna pengar förut. Nu får de lön och företaget bär sina egna kostnader. Det betyder jättemycket för mig att jag ska inte sitta hemma och ha tråkigt. Jallatrappan har gett mig en stor chans att jag ska komma ut i livet. Därför jag har sökt jättemycket olika platser att jag ska få jobb, men fick inte. I områden som Rosengård är just svårigheten att få jobb ett av de största hindren för de som söker en väg ut ur fattigdom. Så var det inte när Rosengård och de andra miljonprogrammen byggdes. Då behövdes bostäder åt de tusentals människor som lockades till alla jobb i Malmös blomstrande industrier. I kuststäderna, framförallt de större orterna, skapade stora problem för att anskaffa bostäder. Problemen i dessa expanderade områdena. Fram till 1970 ökade Malmös befolkning stadigt. Men när industridöden inträffade förlorade stan mer än 13% av sin befolkning. Malmö tappade attraktionskraft. Jag är oerhört besviken därför att jag trodde att man skulle bevara det här sista varvet ur många synpunkter. Är du överraskad? Ja, jag är besviken. Det dröjde ungefär 20 år innan Malmö påbörjade sin förvandling till en modern kunskapsstad. Då började människor återströmma till. Men många fick inte jobb och de fattiga områdena blev fler och segregationen större. Göran Cash forskar om stadsutveckling och han arbetar nu för att minska utanförskapet i Malmö. Mycket handlar ju om att utveckla Rosengård på ett sådant sätt att de andra Malmöbor än Rosengårdsbor säger att här finns kvalitet, här finns det skäl att besöka. Men idag har du inte så stora skäl att besöka Rosengård om du inte bor där, och det måste vi ändra på. Det är ingen lätt utmaning Malmö och många andra städer står inför.
Men den amerikanske professorn är en obotlig stadsoptimist. Människor är beroende av städer och städer är beroende av människor, slår han fast. Hans forskning visar att städernas ekonomiska framgång hänger på att människor flyttar in. Människor som möts, utvecklar idéer och skapar jobb. Städernas fattiga områden med billigt boende kan då fungera som en första busshållplats på resan mot ett bättre liv, menar Glaser. Bara invånarna kan känna sig trygga och få förutsättningar att utvecklas. In order to be a bus stop, there needs to be a steady accumulation of human capital, and that requires either jobs or good public education, good sources of education. Right? So as we moved away from having factories that are natural places to accumulate skills, we've got to figure out a substitute. Det finns inget enkelt universalrecept på vad Malmö och andra städer ska göra för att vända fattigdomen till en möjlighet. Glaser betonar vikten av utbildning och att nya jobb ersätter de gamla industrijobben. De svenska forskarna lyfter fram vikten av att minska klyftorna och att knyta samman de fattiga områdena med resten av stan. Vad gör dina i det? Ja, vi har en beställning till handikapprullstolar. Alla tre forskarna är överens om att det viktigaste är att fokusera på människorna. Människor som Fatme. I hennes fall blev jobbet en vändpunkt. Nu tjänar hon egna pengar och hon träffar kollegor som hon kan utbyta erfarenheter med. Samtidigt lockar restaurangen lunchgäster till Rosengård. Det är ju unga människor och det är människor med en, som kommer långväga från, som är de nya Malmöborna. Och man måste bygga på dem. Jag är övertygad att om Malmö ska fortsätta sin positiva utvecklingsresa, då måste den sociala problematiken lyftas upp och bli nästa kapitel i den här historien om det framgångsrika Malmö. Annars så kommer man att gå i väggen. Vad är då forskarnas råd till beslutsfattarna i Malmö? Jo, att de ska våga testa många olika lösningar och samtidigt låta forskare utvärdera vad som verkligen fungerar. The most important thing that Malmö can do is to actually expand our knowledge base of what actually works, so it can be a model for Stockholm, for Gothenburg, for Copenhagen, for the world. And that doesn't happen without proper science. För Fatme har Rosengård, trots alla sina problem, faktiskt inneburit ett bättre liv. Och när vi träffar henne har hon och hennes man precis tagit ytterligare ett steg på sin resa. De har köpt en bostadsrätt i en lugnare del av Rosengård. Det har blivit jättemycket bättre. Jag har lägenhet, mina barn går i skolan, jag går till sjukhus när jag vill. Jag kan bada, jag kan gå ut, jag kan gå till bio. Jag känner att jag har bra. Om man är nöjd här inne, jag känner att det har allting. Städerna växer och vi konsumerar allt mer. Men vart tar allt vägen sen? Går det alltså att äta? Jag träffade en forskare i Göteborg med en sällsynt känsla för exakthet och ordning. Göteborgs hamn. Sveriges största. Hit kommer varje år närmare 450 000 containrar med varor. Saker vi anser oss behöva. Kläder, mat, datorer, telefoner. Vi vill ha mer och mer. Ibland för att nytt är nytt. Ibland mer för att det tar slut. Så vart tar allt i de här containrarna vägen? När vi konsumerat dem? Vad stannar kvar här? Vad äter en stad?
Just det här vet Julia Kalmykova. Hon har mätt vad som blir kvar i våra städer, hur mycket vi återvinner och vad vi slänger. Och vad skulle man kunna ta hand om och använda igen av allt det där som slängs? Staden är en koncentration av människor. Och man ser de flesta resurser som utvinns och varor som produceras förbrukas i staden eftersom vi är urbana till största del. Sedan 2007 är det mer än 50% av global befolkning som bor i städer. Och det kommer bli 75% 2050. Så det innebär att staden är viktig fenomen att studera. Till exempel, vi köper 30% mer kläder nu än för 10 år sedan. Och nästan allt importeras. Vi äter 50% mer fisk nu än på 90-talet. Och vår konsumtion av tv-apparater har ökat med 35% på 10 år. Och vi köper 800% fler bärbara datorer. Men vi har blivit bättre på att återvinna. Av allt vi slängde 2011 blev 40% återvunnet. Det är 11% mer än på 90-talet. Inte bara spännande, men det är mycket viktigt. Och det är en möjlighet eftersom det kommer byggas. De nästa 40 åren kommer det byggas lika många städer som finns idag. Det är väldigt snabbt, men det också är en möjlighet. Eftersom man kan bygga bra från början. Alltså om man vet hur staden fungerar, vad den behöver, vilka resurser, vad blir av dem. Så man kan så att säga, ha en facit hur ska de där nya städerna, utvecklingsländerna till exempel, byggas för att vara på bästa sätt. Och gräver man bland soporna hittar man överraskningar. I askan som blir kvar när vi bränt soporna fann Julia Kalmykova mängder av ämnet fosfor. Lika mycket som vi importerar till Sverige. Vi importerar alltså sånt vi redan har. Och hur vi ska få ett effektivare kretslopp, det är något som forskarna i Göteborg arbetar med. Så det är först att vi väljer bort allt det som är inte bra. Men sen att vi också tar hand om det som vi väl förbrukar. Så att vi vet att i den här staden kommer slutet på året finnas så många ton plast. Och det ska finnas redan en plan och vad man ska göra av det. Och då ska det finnas även plan, okej, men då importerar vi så många ton mindre eftersom vi vet att det finns redan här på plats. Och, vi har, och det kommer att gå sen vidare till den här industri och användas eller det här med fosfor att man vet okej, vi behöver inte importera fosfor eftersom vi i år kommer att ha tillräckligt i vårt eget avfall. Snart bor 3/4 av jordens befolkning i städer. Hur ska de städerna se ut? Kan man bygga dem på ett ekonomiskt och hållbart sätt redan från början? En experimentstad finns i Danmark och i Asien byggs just nu flera städer efter kretsloppsmodeller där industrier placeras för att kunna dra nytta av varann. Men riktigt så ser det inte ut här. Skulle du säga att vi har en hållbar utveckling? Nej, absolut inte. Nej. Men de här containrarna då? Vad blir kvar av allt som kommer hit när man räknat bort allt som åker härifrån och som konsumeras? Jo, av alla containrar som anländer till Göteborg varje år så lämnar 9000 aldrig stan. Så Göteborg växer med 9000 sådana här varje år. Thank you.
det krävs dedikerade forskare för att tränga igenom sån här snårig statistik. Nu ska vi till en annan entusiastisk forskare och ett gäng apor. Utanför Puerto Ricos kust finns en ensam ö, Cayo Santiago. Här finns en stor koloni av rhesusapor. De är ensamma härskare här på ön. Men aporna får ofta besök av forskare. Det här är Lori Santos och hennes medarbetare. Lori kommer från Yales universitet och är kognitiv psykolog. Hon har specialiserat sig på apor. Och även om hon tillbringar sin mesta tid på universitetet, där hon nyligen fick pris för sin undervisning, så är hennes favoritplats här. For me, at this moment of just feeling completely at home. It's like my monkeys. That guy's checking me out. Lori försöker komma underfund med hur rhesusapor tänker. Här på Cayo Santiago har hon perfekta studieobjekt. Aporna fördes hit från Indien för nästan 80 år sedan för forskningsändamål. Då var de bara 400, men nu finns det över 1000 stycken. This is a fabulous site for research. We know who's related to who, we know all the information about where males were born. We can get these big populations and really see variation in how the individuals interact and what they know about the world. Lori fick börja sina studier med att sätta sig in i hur flocklivet fungerar här på ön. Here's Josh, my buddy. Go get some food, boy. It's just like seeing old friends. Oh, look at you, you know, you grew up so well. Oh, you have a kid now, it's great. You know. Hon har fått en bra inblick i apornas samhälle. Vem som är ledare, vem som är outsider och vem som strävar uppåt. There's six different social groups on the island. The groups can sometimes have tensions. Ledargruppen, som kallas alfagruppen, är de som bestämmer på ön. De tar vad de vill ha först av alla, särskilt av födan när den delas ut. Vid matplatsen visar man sin status. De som hör till betagruppen får hålla sig undan tills alfagänget har fått det de vill ha. You can see just a ton of monkeys who are just kind of waving in the wings to get some and kind of scared. It's really like human nation states where access to resources is controlled by who you happen to be and what group you happen to be in. Loris arbete med aporna har redan fått stor uppmärksamhet. Men varför är det så intressant att ta reda på hur apor tänker? I want to start my talk today with two observations about the human species. They give us a much broader window into the evolutionary history of humans. By studying monkeys, we can go back, you know, 30, 40 million years. You can really get at what they know about in the world in this way that's sometimes really pure. Visserligen är människans hjärna mycket större, men den är konstruerad på samma sätt, med samma delar. Aporna är nära släkt med oss, men de tyngs inte ner av något kulturellt bagage. These experiments can tell us about our shared history with not only monkeys and apes, but with other animals. Svårigheten är förstås att apor inte kan tala. Så hur ska vi få reda på vad de tänker? Man får göra olika försök. I ett använder man en citron, i ett annat är det druvor. Det gäller att få apornas uppmärksamhet. När Lori växte upp i Massachusetts var hon mycket intresserad både av djur och av människor. I guess as a child I was sort of a budding anthropologist. I was always kind of messing with human behavior and animal behavior to see how it worked. Det handlade inte bara om djur. I think my brother felt like, you know, he was my experimental subject. So it was easy to kind of dress him up and make him do stuff on the video camera. Allt i vetenskapens namn. The biggest thing from my childhood that translates into what I do now is just a rich curiosity for people and how they work. It was both a curiosity and this urge to figure out ways to test it. Hennes nyfikenhet lönade sig bra. Hon fick ett stipendium till Harvards universitet där hon hittade sin egen nisch. Hennes professor visade bilder på Cayo Santiago. And I was like, I'm going there. you know, I've been going there ever since. Sedan dess har Lori besökt ön i 20 års tid. Men en sak såg hon direkt. Apor är tjuvar. De citroner som hon använde i sina försök försvann hela tiden när ingen tittade. And you realize there was like some monkey running up the hill with the fruit. Människor förstår att det bara går att stjäla när ingen märker att man gör det. Lori ville veta om samma sak gällde aporna. I flera årtionden har forskarna diskuterat om djur kan förstå att andra varelser också tänker. Vet till exempel en hund vad en människa tänker?
Apor verkar i alla fall förstå när en människa tittar på vad de gör. Men hur skulle Lori kunna bevisa den saken? Hon bestämde sig för att ta en apa åt gången och fresta den. There were two human experimenters. Each of them had a grape, which monkeys think is absolutely delicious. Take kebab. Step. They then put the platform with the grape on the ground in front of them. Down. Up. Turn. Försökspersonerna var likadant klädda och uppförde sig likadant, med undantag av att en av dem vände sig bort medan den andra tittade på apan. Om apan bara stal från den som inte tittade, betydde det att den förstod om den var iakttagen eller inte. Lori testade över 100 apor och filmade försöken. De stal nästan bara från den som var vänd bort. Det var faktiskt så i 90% av försöken. So what the study tells us is that the monkeys are actually taking into account where a person is looking and using that to figure out what that person knows and what he doesn't know. Det här var ett viktigt bidrag till det som kallas theory of mind. Om ett djur kan föreställa sig hur ett annat djur tänker. Apor kan uppenbarligen klara av den saken. And that's a really powerful mechanism. It allows them to deceive others, to be tricksters and cheat. And they only do certain kinds of activities, specifically the kinds of things they're not supposed to be doing when others can't see them. Som att stjäla från varandra. Eller smyga sig till parningar med honor på ställen där ledarhanarna inte ser. Aporna förstår alltså vad andra vet och ser. Och det är ju en förmåga som vi människor ofta utnyttjar. Lori, till exempel. I think one of the coolest capacities we have is to really take on what it means to be somebody else, how they think, how they make sense of the world, what they know. Men hur kan vår förståelse av apor betyda något för oss själva? We know lots about how our psychological mechanisms lead us astray. We know really little about where those mechanisms come from. Maybe some of the strategies we're using are evolutionarily old. Det här betyder att en del av vårt beteende är medfött och svårt att påverka. Men Lori tror inte att det är omöjligt. Hon vill få fram hur vi egentligen fungerar och hur mycket vi kan ändra oss. Några som utvecklas i en ruskig takt är robotar. Och flera av världens mest avancerade ska vi få se nästa vecka. Jag är Ishiguro のアンドロイド.